häftiga här är alltså att forskarna har utan tvekan, utan någon som helst som faktiskt får visa motsatsen, helt enkelt visat att det här godset är det du kommer träna mest på när det gäller att prestera både långvarigt och kortvarigt. Och det godset du lär dig absolut mest i om du tränar med, alltså om jag står på rad som tränare, lär jag mig mycket mer från det här godset när jag gör någonting annat. Och det är samma fokus där som funkar absolut bäst gentemot de andra. Så det är egentligen inget snack om vilket du behöver använda när vi tränar speciellt. Jag lovar att du kan även göra väldigt mycket för att öka förståelsen för vad fokus faktiskt är. Det är det första vi kommer att göra. Vad är det jag pratar om när jag använder ordet fokus? Vi kommer även gå in på de olika sorters fokus som finns. Forskarna är ganska överens om att det finns 5 stycken olika fokus. Och vissa är lite mer eftertraktade, några är inte alls eftertraktade. Men vi som människor kan vara i 5 olika fokusformer, om vi kallar det det. Så att vi kommer även att gå in på att vilka av de här formerna som passar oss som spelare, när de passar, vilka som kanske kan vara bra i vissa situationer, vilket fokus kan vara värt att gå in i andra situationer. Det ska vara en väldigt stor bild i hur de fungerar och vad de är. Vi som golfare, vi som människor överlag, förstör för oss själva tack vare att vi inte vet allt det här. Och att vi inte heller vet hur vi ska använda det. För faktum är att vi har ett mängder av forskning här som säger till oss att så här är det, gör så här om du vill bli bra. Men ändå använder du det som forskning säger att du får undvika, och det är samtidigt som kommer att göra stor skillnad för hur jag presterar. Det kan vara bland annat hur man byter sitt svingspår, hur man byter hur bladet träffar bollen. Man tar bort de flesta av de vanliga stora svingfelen så att säga. De som egentligen träffar de majoriteten av golfarna i Sverige och inte till och med i världen. Och det tror jag verkligen kommer att hjälpa dig att lyfta din golf till helt nya nivåer. På ett sätt som jag kan garantera kommer att påverka din träning positivt. Och så kommer du att påverka dina resultat positivt. Och så kan du njuta mer av den här sporten.